Det är när människor som är lite äldre som jag börjar jämföra med det samhälle de själva växte upp. Som vi ser skillnaderna och ser försämringen. Om man är ganska enkelt funtad, då lever man mycket närmare verkligheten. Då säger man, ja men vad konstigt om sådana idéer. Eller man tittar på en bild av afghanska barn, ensamkommande barn. Och så säger man att ja, men det där är väl inga barn. Carl-Olof Arnsberg är professor emeritus i etnologi, vilket handlar om vetenskap kring människan som gruppvarelse. Han har verkat vid Stockholms universitet och har skrivit en stor mängd böcker, både vetenskapliga och skönlitterära. Carl-Olof förklarar att Sverige leds av toppstyrda partier med dogmer som saknar verklighetsförankring. Dogmerna bärs upp av ledande medier men även av organisationer och fackförbund och till och med av Svenska kyrkan. Alla samverkar för att utestänga den som ifrågasätter. De politiskt korrekta dogmerna om allas lika värde, eller vi ska inte skilja på vi och dem, är verklighetsfrämmande och lägger grunden i en låtsad verklighet, en slags drömbild. Och i denna politiskt korrekta bild är massinvandring, feminism och klimatlarm några viktiga komponenter som vi ska få höra mer om i denna andra och sista del av samtalet om den politiska korrektheten. Det här att personer då som sitter som politiker och säger så här, vi ska inte skilja på vi och dem. Sen har de en retorik kring det samtidigt som de i sina liv gör just det, skiljer på vi och dem och bor isolerat och definitivt inte kan tänkas att bo i den miljö som de har skapat. Vad händer, tror du, hos de personerna? Ser de sitt hyckleri eller är de så vana vid det här hyckleriet som de inte ens ser det själva? Nej, de ser inte. Alltså, det är väl en smärtsam upptäckt och den har ju säkert du också gjort. Och det som gör att vi ställer den här frågan, det är att de faktiskt inte på allvar ser den. Därför att man skiljer sitt eget liv från sina grunduppfattningar eller dogmerna. Dogmerna är ju till för att man ska visa att man är solidarisk med makten i sitt eget samhälle. Hur menar du då? Ja, alltså genom att hålla med om de här dogmerna så får man ju vara med i offentligheten om man vill vara det. Man utmanar inte sina vänner genom att ha den rätta värdegrunden. Det är ju ett svenskt populärt begrepp som har fullkomligt rasat igenom svensk byråkrati under de senaste 20 åren. Men om du ställer dig på tvären och säger människor är inte lika mycket värda, vi måste skilja mellan vi och dem, ja då får du ju tillbaka vrångbilder. Är inte människor lika mycket värda? Vill du ha ett apartheidsamhälle? Vi ska inte skilja på vi och dem. Jag så tror att du är bättre än andra människor bara för att du är svensk, etc. etc. Alltså det finns ju en mängd tolkningar av detta som inte riktigt stämmer med hur det ser ut i verkligheten men som låter bra. Det är hela tiden språkliga åtbörder. Men sen när då sådana personer som du eller jag börjar ställa de här frågorna på allvar, då viker de undan. Jag har ställt frågan till, eftersom jag är ganska gammal, till åtminstone 7-8 av mina vänner som är politiskt korrekta. Och politiskt korrekta, det är man därför att man är välutbildad. Det är inte dumma människor i första hand som blir politiskt korrekta. Och intellektuella. Det är de som åker dit mest. Mm. Och skälet är naturligtvis att de har den teoretiska kapaciteten att bygga upp en alternativ samhällsbild. Om man är ganska enkelt funtad, då lever man mycket närmare verkligheten. Då säger man, ja men vad konstigt om sådana idéer. Eller man tittar på en bild av afghanska barn, ensamkommande barn. Och så säger man att ja men det där är väl inga barn. Inte på den där bilden. Alltså det är lite av kejsarens nya kläder-syndromet som gäller där. Är det så att, för när du beskriver det här att
Politiker säger vi ska inte skilja på vi och dem, och sen lever de ett liv som just gör det, det vill säga man skapar parallella verkligheter där man säger en sak och man lever på ett annat sätt. Är det så att det här är så komplicerat att leva och göra på det sättet, så man måste vara något intellektuell för att kunna hantera de här motsägelserna? Ja, man måste trixa med språket. Man måste bygga upp ett språk som, där det här fungerar. Men sen har man ju det med sina likar. Alla andra tycker lika. Då behöver vi inte prata så mycket om det här. Jag sa att jag hade ställt den här frågan, eller jag var på väg att berätta att jag hade ställt frågan så här till mina vänner, att vi fick ärva ett väldigt bra samhälle. Jag tycker jag fick växa upp i ett fantastiskt samhälle som hjälpte mig på alla möjliga sätt. Trots att jag var barn till en skild kvinna som inte hade några resurser eller något sånt, så fick jag en möjlighet. Och det är många som jag känner och som har haft mycket större framgång i det här samhället än jag, som har samma bakgrund. Eller jag känner dem inte, men som jag känner till. Och nu lever vi i ett samhälle där väldigt mycket är på dekis. Jag ska inte räkna upp allt som är på dekis. Och så ska vi lämna över det till nästa generation. Tycker du det är rätt? De svarar inte på den frågan. Därför att den är identitetshotande. Om de skulle svara på den frågan, då skulle de vara tvungna att svara nej, det är fel. Och det leder vidare till, vad är det då för samhällsideal som jag vill föra vidare? Och då blir de som du och jag, de vaknar. Men de vill inte vakna. De vill inte ens erkänna att de sover. Om jag säger till det, vilket jag har gjort till en av mina vänner, vakna, se. Jag har ju fakta att visa. Då blir han jätteförbannad på mig. Och i det sammanhanget pratade vi faktiskt, när det här hände, om ifall invandringen var berikande ekonomiskt för Sverige eller ej. Vilket han hävdade. Det här gör oss rikare. Och jag sa, det där är en dogm, det är ytterligare en dogm, det är nonsens, så jag kan visa att det är fel. Idag är också han medveten om att det är fel. Men skulle inte prata om de här sakerna. Alltså utgångspunkten för dig var här, tror de på den här modellen eller ej? Och ja, då skulle jag svara, de tror på den. I den meningen att de försvarar den. Också inför sig själva. De ser till att de inte behöver röra vid den på ett sådant sätt så att, så att de blir medvetna, så att de vaknar, om man så säger. Och det är väl för att säga någonting som man inte ska säga, för man ska vara respektfull, men jag tycker jag har upptäckt under de senaste 5 åren att folk i gemen, och då tänker jag snarare uppåt på akademiker än neråt, är mycket dummare än vad jag kunde föreställa mig. Vi kan ta det här uttrycket faktaresistent, som är ett uttryck som kommer från oss som är kritiska mot makten. Och vi säger ju det därför att vi lägger fram bevis för att det här är problematiskt. Och de tar inte till sig detta. Då säger vi, ja men vår information, saklig information och sånt som både ni och jag egentligen vet, det studsar ju. Ni vill inte veta eller ni vill inte agera enligt med det här. Ni är faktaresistenta. Men det vi har fått se under det senaste året, det är hur det här begreppet har riktats mot kritikerna. Men det betyder också att när jag ska kritisera någonting som de politiskt korrekta gör eller hävdar, eller är konsekvenserna av deras på ytan godhet. Inga handlingar är goda om de inte har goda konsekvenser. Om jag kritiserar dem för det, ja då måste ju jag veta att det jag säger är korrekt. Mycket mer än vad de behöver veta att det de säger är korrekt. Godhet, du nämnde det. Det verkar som godhet är
en del i den här bilden som man målar upp, så att säga. Om jag förstår det rätt här nu, så många av de här, de lever egentligen i två verkligheter. Där man har en bild av verkligheten som handlar om att alla är lika mycket värda, vi skiljer inte på vi och dem, och vi har öppna gränser och folk kommer hit och vi blir rikare och berikade. Det är den bilden som man så att säga försvarar och målar upp. Och sen lever de i en verklighet och de får inte det här gå ihop, men de försöker hålla isär de här verkligheterna så att de inte krockar med varandra. Men i den här uppmålade bilden, där verkar det som godhet är ett väldigt viktigt kriterium. Att det man gör drivs hela tiden av godhet. Varför är det så, tror du? Ja, det är en jättefråga, men det ligger i kristendomen till skillnad från andra religioner att, och i synnerhet kanske i jämförelse med islam, att vi måste vara goda och hjälpande mot andra människor. Den barmhärtige samariten och om man ser på den västländska kulturen så är den ju väldigt inriktad på resten av världen. I det här så ligger en slags upptagenhet av att skapa en total värld som med ett nutida perspektiv är god. Den finns ju inte, jag menar, islam är ingen godhetens religion, utan det handlar om de egna intressena och hugg huvudet av de otrogna helt enkelt. Det är det man ska göra. Man läser Koranen. Så godheten är ett västerländskt fenomen? Ja, den är väldigt västerländsk. Och jag menar, om du vänder det till Saudiarabien, hur många flyktingar tar de emot? Hur många vill åka dit kan man ju fråga också. Men jag menar, detta är inte alls relevant för resten av världen. Utan det här är en... Det är någonting som har utvecklats i ett sekulärt samhälle. Vi måste på något sätt makten måste legitimera sig och den måste vara god. Och man kan säga att alla samhällen har en politisk korrekthet. Den har ett antal dogmer, ett antal förhållningssätt. Och godheten handlar om någon slags... maktens legitimering. Makten har rätt över dig därför att den vill göra någonting gott. Och det goda är naturligtvis om så många människor som möjligt här på jorden får ett minskat lidande. Och om då... Men den uppgiften kan bli övermäktig. Sverige är stort som en medelstor kinesisk stad med avseende på befolkningen. Vi är alltså väldigt små. Även om vi vill vara en moralisk stormakt så är vi i praktiken väldigt små. Antalet flyktingar i världen beräknas just nu av FN till 65 miljoner. Om vi ska rädda alla som behöver räddas så går det som en livbåt som tar ombord för många. Den sjunker och ingen blir räddad. Och det är väl det som håller på att hända just nu med Sverige. Därför att när skatterna slår i taket, då måste man börja begränsa välfärden. Regeringen har meddelat att om ett par år så har vi ungefär 1 miljon bidragstagare att försörja. Om vi då har ett samhälle som har dragit på sig en stor försörjningsbörda och skatterna är världens högsta, man kan inte höja dem mer. Då måste man börja knapra på välfärden, och det är ju det vi ser just nu med vad som händer inom sjukvården, fast det helst inte kopplas ihop med invandringen. Men det är i högsta grad en invandringsfråga. Vad som händer överhuvudtaget med de kostsamma delarna av välfärden. Antalet fattigpensionärer är idag
ungefär 20% av svenska pensionärer enligt EUs kriterium för fattigdom när man når upp till fattigdomsgränsen. Och det har fördubblats sedan 2010. Vi har alltså ungefär 365 000 fattigpensionärer i Sverige, någonting som man inte gärna pratar om i media. Alla de här trenderna, det går ju att dra ut, det går ju att visa vad som händer. Det här är inte fantasier eller något sånt, utan det här är hårda data. Och de som tror att det har tagit slut bara för att den här toppen som skedde i slutet på år 2015 har vi bakom oss. De har helt fel. Vi har ungefär enligt regeringens beräkningar anhöriginvandringar på ungefär 350 000 som väntar oss inom de närmaste åren. Alltså massinvandringen. Det är därför begreppet massinvandring är adekvat och inte ett skällsord. Den fortsätter. Är det någon som säger att vi bör värna om befolkningsutvecklingen också för svenskar? Att exempelvis att svenska kvinnor föder fler barn finns inte på kartan. Det fanns på 30-talet med Myrdalarna och hade effekt, men idag är aborter en mycket viktigare fråga än att svenska kvinnor föder flera barn. Mm. Du nämnde fattigpensionärerna och att de blev fler. Om vi går tillbaka till det här med godheten, att den politiska korrektheten är god eller måste ha ett intryck av att vara god. Då borde det ju vara rimligt att även fattigpensionärerna omfattas av den här godheten och att det fanns en retorik kring hur vi skulle förhindra fattigdom bland svenskar. Vad tror du det beror på att de inte får vara med om den här godheten? Alltså, i en demokrati så är det majoriteten som styr. Det är själva idén. Och då får minoriteterna stå tillbaka. Det är orättvisan. Vi kan inte skapa ett samhälle som är rättvist åt alla, utan vi måste välja. Och demokratin är ett system som väljer att ge mest rättvisa åt majoriteten. Eller man kan säga att genom valförfarandet så ser majoriteten till att det är de som får mest rättvisa. Men i PK-samhället så vänds den här logiken. I vårt samhälle är det inte majoriteten som ska ha rätt, utan det är minoriteterna. Därför att det finns en idé om att vi på så sätt skapar större rättvisa. Nu är det deras tur att få sina intressen tillgodosedda. Majoriteten måste stå tillbaka. Det vi talade om tidigare här, att de som styr och som är besjälade av den politiska korrektheten lever så att säga i dubbla världar där verkligheten inte riktigt stämmer med den här bilden som man målar upp. Det låter ju lite som en religion. Ja, det är det. Det är i varje fall lika oåtkomligt som andra religioner för förnuftsresonemang. Det är lika väl som det inte går att övertyga en kristen människa om att det här med Gud och himmelriket är sagor, så går det att övertyga en politiskt korrekt om att Sverige är långt gånget i en totalitär utveckling som inte de kommer att gilla och som inte kommer att glädja deras barn. Men de som sitter i förarsätet nu, de har ju egna barn. Inte alla, men många har det ändå. Och måste ju fundera över sina barns framtid. Hur tror du att de tänker? Ja, men de tänker nog inte riktigt så. Man ser inte det, utan man säger att Sverige genomgår nu många svårigheter som man kallar, inte för att vara på dekis, utan man kallar dem för utmaningar. Det tillhör den politiskt korrekta retoriken, att man ser det som utmaningar. Utmaningar är i grunden någonting positivt, någonting som där man anar att det här kommer man till rätta med.
Det här är inga utmaningar, det är ett jävla haveri för att tala om det som pågår. Och de som sitter vid makten vet inte hur de ska komma till rätta med detta. De pratar om segregation och vikten av integration, men de vet inte hur de ska göra. Tror de att det här är tillfälligt? Att de ska kunna Nej, alltså, det där är lurigt, därför att den där typen av frågor ställer de sig inte. Nej. Utan det finns en pjäs av Beckett där en kvinna sitter i en sandhög och så rinner det sand bakom nacken på henne och hon är nästan begravd i sand, och det är hennes eländige gubbe till man också. Men hon sitter där och säger vi har det bra. Alltså det man lever i är en normalitet. Det är när människor som är lite äldre som jag börjar jämföra med det samhälle de själva växte upp, som vi ser skillnaderna och ser försämringen. Här sker mord var och varannan dag. Ungdomar som skjuter varandra i förorterna. Lever man med ett extremt nutidsmedvetande så är det bekymmersamt men normalt och en utmaning. Det här måste vi komma till rätta med. Det ligger också i språket. Prata snällt, tala om hur gott du vill, tala om hur ditt hjärta klappar och säga att vi alla måste hålla sams och hålla ihop. Men gör ingenting som du kan klandras för. Ta inga risker genom att göra någonting som är svårt. Jan Björklund sa ju i Almedalen här nu att vi har fått en ny underklass. Nu så säger han det som folk har varnat för så länge. Ja. Men han gör ingen reflektion över att det här är någonting som han faktiskt har aktivt skapat. Nej, men så är det aldrig att man säger annat än kanske undantagsvis. Vi hade fel, vi gjorde fel. Om du tänkte japaner som bugar sig till marken och förkrossade över sina felsteg. I Sverige har vi antitesen till det. Man bara går vidare. Man erkänner aldrig några fel. Vilket betyder också att vi som har varit liksom visselblåsarna och som har tagit en hel del stryk för det. Man kunde ju hoppas att en dag kommer liksom makthavarna och säger förlåt oss, ni hade rätt. Vi var dumma mot er, men nu har vi sett att ni hade rätt. Tror du det? Nej, inte fasen. Man bara går vidare. Och då kommer nya människor som inte vågar sticka ut skallen när det verkligen var obekvämt att göra det. Och säger våra saker. Och tar över den retoriken. Så är logiken. Och så det som du säger nu och som du har skrivit om, det kommer andra att framföra. Men då när de framför det, då får de beröm då får de och cred för det. Så är det. Så det är en otacksam uppgift. Men vad driver det som driver oss då, det blir inte, det har ju aldrig varit det att få omgivningens gillande. Då hade vi aldrig hållit på med det här. Utan det är naturligtvis att kunna titta sig i spegeln. Att kunna, även om det inte ändrar så mycket annat än marginellt, att kunna känna när vi ser våra ungar att okej, jag gjorde vad jag kunde för att ni skulle få ett bra liv. Och inte gick det så mycket bättre på grund av det jag gjorde, men jag gjorde ett försök åtminstone, eller jag drog mitt strå till den stacken. Det borde flera ha gjort, då hade det gått bättre. En annan sak som du skriver om i din bok som är väldigt intressant tankegång, det är att den sexuella frigörelsen har haft en väldigt stor inverkan och att den har förändrat samhället kanske på mycket mer genomgripande sätt än vad vi normalt sett tänker. Alltså så här, om man ser både historiskt och antropologiskt på det, så måste varje samhälle ha en reglerad sexualitet. Vi har olika lösningar som alla har det gemensamt att de syftar till att bejaka barnalstringen. För att detta ska fungera och för att barn som idag är barn ända upp på 30-årsåldern kanske innan de börjar försörja sig själva är fullvärdiga med samhällsmedlemmar, för att det ska fungera, så måste vi ha stabila familjerelationer, familjekonstruktioner. Mamma, pappa, barn är västlandets bästa uppfinning i det sammanhanget. Kärnfamiljen.
Om vi upplöser den, ja, då har vi också en samhällsupplösning. Det fungerar ett tag med välfärdssamhället som bygger under ensamma människor, skilsmässobarn och så vidare. Men vi får inte den stabila grund från vilket vi bygger upp goda och fullvärdiga samhällsmedlemmar. Om jag frågar som samhällsforskare, vad är det som är bra för samhället? Så är det inte så att det är bra med många skilsmässor så att barnen uppfostras i hög utsträckning av samhället. Det är inte bra med en lössläppt sexualitet. Sexualiteten är lite som en Pandoras ask. Den måste hållas kontrollerad för att man ska kunna bygga ett bra samhälle. Alltså vi har skilda behov som personer och som samhällsmedlemmar. Så egentligen som vetenskapsman och forskare så säger du det att den politik vi för nu med hbtq-frågor och abortfrågor den är samhällsdestruktiv. Och den här samhällsansvarigheten, det är den som gör att jag till exempel för mig själv kan säga, vad är det för ett konstigt samhälle som tycker det är viktigare med aborter än att kvinnorna föder tillräckligt många barn? Det tycker jag är hiskligt. Du nämner i din bok att du tar upp klimatfrågan på ett väldigt intressant sätt. Och hur kommer det sig att klimatfrågan är så PK? Om det är så att människor är övertygade om att klimatet måste göras någonting åt, att det håller på att gå åt skogen, så är det inte en nationell angelägenhet. Det har ingenting. Det är väldigt viktigt att vi har globalt fungerande verktyg för att komma till rätta med det. Och då är nationerna i vägen. Alltså är klimatfrågan en väldigt angelägen fråga för globalister. Så det kan alltså vara så att klimatfrågan den drivs med samma utgångspunkt som man driver massinvandringsfrågan. Ja. Det kanske sker en förändring och det kanske är människan som styr det hela. Men den vetenskapliga bevisningen för att det förhåller sig så saknas faktiskt helt. Och många av de här påståendena som flyger omkring, de är ju bevisligen inte heller sanna. Det är inte så att isbjörnarna minskar. Det är inte så att havet stiger med den hastighet som påstås. Det är inte så att orkaner och oväder har blivit mycket värre under de senaste åren. Men det som skrämmer mig då, det är att det är så få som har läst på. Och att det är så många journalister och även forskare som med religiös trosvisshet, och här kan man tala om religion i ordets egentliga bemärkelse, säger att det pågår en snabb och oerhört hotfull klimatomvandling. Beroende på människan. Beroende på människan, ja. Du nämnde här när vi talades vid tidigare att man kan fråga sig om politikerna verkligen vill vårt bästa. Ja. Kan du berätta, hur tänker du där? De säger goda saker, de gör goda saker, säger de. Och de gör kanske inte allting så väldigt bra, men var gör man det här i världen? Men efterhand så har jag kommit fram till att de har tappat svenska riksdagspolitiker med undantag för Sverigedemokraterna, som jag inte vill idolisera i det här sammanhanget. Det finns betydande problem med Sverigedemokraterna också, men jag lämnar dem åt sidan därför att de är ändå en slags folkrörelse. De har bättre eller kvalitativt en annan verklighetskänsla och en annan verklighetsförankring och också en annan folklig uppbackning än övriga partier. Och övriga partier har gått in i att bli toppstyrda sekter. Du skulle alltså likna dem vid en sekt? Ja, det är det. Därför att de är alltså så mycket av det de hävdar, vi har varit inne på dogmerna på olika sätt så jag ska inte upprepa mig, står direkt emot
medborgarnas intressen. Så du får alltså en maktelit som har sin solidaritet, en svensk maktelit som huvudsakligen har sin solidaritet riktad mot en internationell politikerskara där det är viktigt att komma och inte behöva skämmas. Om vi har en fri värld utan nationer, då styr en politikerelit som i sin tur styrs av en ekonomisk elit. Då kommer ett antal människor, och de är inte fler än de får rum i en buss och styra världen. Det är väl ingen demokrati. Allt som är överstatligt är odemokratiskt, kan man ju säga om man spetsar till. Även EU? Ja, i högsta grad. Inte har vi valt de här representanterna annat än indirekt som bestämmer över oss. FN är också ett överstatligt. Och de här organisationerna, de skapas ju av människor som arbetar för en fri värld utan nationsgränser. Och i ekonomisk frihandel och i många andra avseenden så är det väldigt bra med en fri värld, eller med en värld där pengar och varor och även människor i viss mån kan flyta fritt. Men nationen är alltid det som relaterar till folket. Förlorar vi nationen Sverige, så har svenska medborgare har de ingenting kvar. Och ja, alltså det här tillhör den här dumheten. När Birgitta Olsson, som så många älskar, och det här är en liberal älsklingstanke med en fri värld, när hon år 2001 skrev sin beryktade artikel, jag tror det var i Expressen, där de förordade en världsregering och sa att nationalismen är farlig. Ja, hon har aldrig på allvar fått kritik för detta. Det här är en av de farligaste föreställningar som finns i dagens moderna värld, att vi inte ska värna nationen. Så det är en tanke egentligen att våra politiker, deras lojalitet ligger inte hos det svenska folket, utan det ligger på helt andra ställen. Och det här är nog Palme mer än någon annan politiker skyldig till. Ja, det är en bild som tar fram av politiker som inte i första hand då företräder folket och som driver frågor som tar mera hänsyn till minoritetsintressen än majoriteten, och ett samhällsskick som leder till att det kanske är för få barn som föds, och att vi har en ganska massiv dyster bild, va? Ja, vad kommer hända? Vad tror du om framtiden? Det kommer att vara starka intressen mellan olika etniska och religiösa grupper som kommer att kollidera. Det gör de redan nu, som bekant. Finns det något som skulle kunna ändra den här utvecklingen? Ja, det gör det ju, men det ligger så långt utanför dagspolitiken eller den möjliga politiken. Alltså det är klart att om svenska ledande politiker sa okej, vi inledde det här med att omvandla Sverige till ett mångkulturellt samhälle i slutet av 60-talet. Det var ett stort misstag, och nu har vi nått vägs ände. Nu går vi tillbaka till där vi befann oss vid andra världskrigets slut. Vi bygger ett helt annat samhälle. Vi bygger på det som då var ett bra recept. Men vi går inte så, framförallt så överger vi inte nationen. Vi tillsätter inte ledare av ideologiska skäl, utan vi har ett meritokratiskt samhälle. Och det kommer att föra tillbaka männen till makten, plus en och annan kvinna som kanske platsar bättre än männen. Jag menar, världen innehåller kvinnor som ledare som är bättre, så det är inte på ett individuellt plan det handlar om. Men och vi inser att alla människor är inte lika, de har inte samma kapacitet, de har inte samma kultur, de har inte samma preferenser. Alltså en koppling till vardagsverkligheten. Vi kommer att hamna där ändå.
Men vi kommer att hamna där med en kraschlandning. Om man skulle önska att vi hamnade där som efter någon slags kontrollerad plan. Men ja, det är en fantasi att något sånt skulle kunna hända tyvärr. Ja, med de orden så får vi avsluta. Tack för att vi kunde få det här samtalet. Okej. Tack så mycket. Detta var den andra och sista delen. I den första delen talade vi om hur tankekontroll utövas genom språket och om dogmernas betydelse som grund i PK-samhället. Arnsberg förklarade också varför mångkultur leder till konflikter. Du hittar alla våra program på swebtv.se.